The Jinx. Hallå! Jinx och välkomna till den stora grottan, jag vill säga, men Stoneblock 2. Oh, yes! Boom! Shakalak! Hörrni, idag så ska vi fortsätta med lite quest. Vi ska, jag tror vi ska försöka få igång lavaproduktion, för det är någonting vi kommer behöva framåt här, lava. Väldigt mycket lava. För avsnittet så var vi i End. Har ni inte sett det så tryck på den lilla saken som kommer upp i hörnet här nu, så kommer ni, kan ni se för avsnittet också. Men jag tycker att vi kör igång. Men innan vi gör det så glöm för guds skull inte trycka en liten tumme upp. Kan vi få 300 tummar upp på detta avsnittet? 300. Alla som tittar, tryck en tumme upp så blir vi väldigt glada. Okej, idag så ska vi göra lava. Men vi behöver ha clay också. Och det jag har gjort, det är ju att jag har en satt ett vatten här. Ni ser, vi har ju massor med death där. Så när vi är längst upp där och vatten, så liksom brukar jag hoppa ner, så dör jag ju här. Det är därför det står latest death där nere. Men det jag tänkte att vi skulle ha där, det är att man, när man liksom ramlar ner, vi simulerar det, tjup, så. Och så ramlar man med vattnet där, och så kan man bara hoppa ut, och sen eller man frid och fröjd, ska man gå vidare, så slipper man dö. Mm, just det, det är bra. Vi måste äta. Så jag tar mig en liten epic bacon, om jag har några kvar. Smarrigt. Så det vi måste göra nu, det är att vi ska göra en sån här. En evig källa. Och en evig källa gör man så här. Man tar lite vatten. Och så lägger man vatten där inne. Och sen tar vi den här. Och så lägger vi den där. Boom! Så har du en evig källa, så kan du liksom ta den här. Och så sätter man tillbaka där. Och så tar vi den. Och så lägger man den där. Och så tar vi lite dust. Boom! Så har vi gjort ännu mer clay. Viktigt är det bra. Men det vi ska börja med nu, det är att vi ska göra en sån här autosiv. Och jag tror inte den är så himmelt mycket är det kvar på dig. Det är 25 stycken. Då gör vi så här. Att vi, oj, tror jag så mycket nu. så vi gör en ugn till. Och så sätter vi den ugnen någonstans. Vi sätter den där så länge. Det kommer se ut som hej, kom och hjälp mig och städa ett tag nu. Men vi kommer snart att liksom börja bygga ut vårt ställe. Den här sa vi ju var tillfällig, va? Jag för mig det. Men jag tror att vi skulle kunna köra igång den. Sådär. Vet du vad vi skulle ha? Vänta. Oj, oj. Är det en sån där? Det är en sån XP, va? Men låt den snurra lite där. För det vi behöver ha, det är lite kol. Vi kan ta den. Så. Sen behöver vi ha glas. Vi skulle kunna göra så här. Som vi alltid gör. Så. Och sen. Upp så det. Hur mycket har vi kvar? Vi har. Jag får bygga in mig här. Så, bra. Den här gör vi så med. Då har vi sådana. Och vi förlorar ungefär halva på den där. Så det är lugnt. Den här, vi gör så. Har jag mer diamanter förresten? Nej. Så att den här kommer ju snart ta slut. Där. Nu ska vi se. Nej, så. Då får vi dirt helt plötsligt. Och då behöver vi ha två järnisar. Chop, chop, chop. Det. Och trä har vi där. Så vi kan göra så. Oh, vi är den där med. Den skulle vi kunna göra så då. Så blir det symmetriskt och vackert. Så. Den här, bam bam, så, och den där. Så, då har vi en ny sån här. Nu försvann den där också. Och där har vi en till. Så, då bygger vi ut dig där. Vad tog den där av dig? Så, den här funkar ju inte uppåt.
Vilket innebär då ju att vi får Sonika gör så här. Vi behöver ha en autosiv. Det är ju det vi ska göra. Och autosiven gör ju då att har vi inte mer dirt? Klart vi har dirt. Det är bara den här som inte åkade med för att det slut nämligen. Så. Där. Den lite så här. Köp. Där. Det är nästan enklare. Du ska dö där inne din vad heter du? Häxa. Så nu är vi snart där. Hörrni. Där vi ska ha lite. Så, oj. Vad heter det? Vi ska ha lite. Frågan är om vi ska använda all dirt. Ja, men det gör vi. Vi använder all dirt. Det blir skitbra. Jag vill ju ha. Vad heter det? Sand. Och det får vi ju nu när vi bankar skiten med det här. Vad var det, fick vi där för någonting? Ett skeletthuvud. Jag tror vi kan öppna. Gör så. Och få. Oh, jäklar vad grejer vi hade där inne. Oh, nice. Oh! Så nu var jag så. Vi har en loot crate. Vi får loot crate för denna. Vilket är helt fantastiskt. Det innebär ju att saker och ting ändras. Så den här, den ska vi öppna sen. Oh, titta, vi har ju mer här ju. Vi har ännu mer loot crates. Ooh, då lägger vi dem här. I den, boom, boom. Vi har 3 loot crates vi ska öppna i slutavsnittet. Vill ni se det? Stanna kvar. Stanna kvar. Dum, dum, dum. Så, då ska vi se. Vi ska bränna dem där. Och de där är ju klara. Så vi kan slänga in lite mer sådana. För vi behöver nämligen ha glas för att göra en sån här. Vi behöver ha en siv. Vi behöver block. Järnblock. Och det är ju inga som helst problem ju. Så. Vi skulle kunna göra så. Och sen blandar vi ut dem så. Då får vi 6 stycken så. Mm-hmm. Där. Bra. En siv var det ju. Och då behöver vi ha sån och sån, va? Siv. Det. Siv. Okej. Okay. Då gör vi så. Och sen gör vi sån. Och sen tror jag vi har allting för att göra en siv. En sådan. Boom. Så. Och sen så ska vi ha glass panes. Det kan vi nog göra precis där. Då får vi 16 stycken sådana. Så, där. Nu kan vi göra den här. Boom. Så. Och det gör att vi har fått en ny quest. Den här. Och vad får vi? Boom. Oh, vi fick Epic Bacon. Oh yes, precis. Vad vi behöver ha. Sen så behöver vi göra en sån här drying rack. Och vad är då en drying rack då? Jo, när man hängt upp den så kan man hänga upp kött på dem. Och då blir det mat. Så det ska vi också ha. Ooh. Där. Då är den raden klar. Då har vi balance. Vi ska göra en sån här. Getting hot in here. Vi måste få upp den här lavaproduktionen också. Och då behöver vi nämligen göra så här. Anledningen till att vi har 2 stycken sådana här. Det är att vi behöver göra de här till sådana här. Porcelain clay. Så vi kan slänga in den där så länge. Vi behöver nämligen ha porcelain clay. Och porcelain clay får vi. Vad har jag gjort? Jag har ju den där. Jag har den på mig. Porcelain clay. Får man, om man tar sådana, lika delar med sådana, då får vi porcelain clay. De här kan vi lägga så här och så här.
Och så där. Då får vi en Unfired Crucible. För det är en Unfired Crucible vi ska göra, va? Make a Crucible. Yes. Så vi tar den. Den här. Den slänger vi in i den här. Så, bara lite snabbt sådär. Bara för att få upp dem där. Sen behöver vi ha en kolbit till. Och det kan vi slänga in så. Så när den har kokat upp så slänger vi in mer glas där. Så. Boom. Men snälla, kan jag få in med glasen så? Nej. Det är ju sanden som ska in. Du. Så. Men glas har vi i alla fall. Så det räcker nu. Nu har vi en crucible. Crucible. Vänta lite. Hur många Yellowrite ore? Uranium. Det jag vill ha. Hur får vi... Nej. Hur får vi en sån? Yellorium. En sån här. De här. Hur gör vi dem? Eller hur gör man dem? Oh, det här är intressant. Ingen aning. Ingen aning. Okej. Okay. Vi sätter den där. Vi sätter den så. Sen ska jag fylla den här med sån här. Och då kommer den producera lava i ganska slö tempo. Ni ser där uppe. Liquid lava 17. Den ska upp till 1000 så får vi mer lava i den. Och då ska vi se. Där de här håller på att kokas. Det är bra. Jag skulle behöva ha mer mat. Jag tror vi kan koka upp dem. Om vi gör så här med. Om vi tar en sån. Så vi kokar till mat. Och sen gör vi så. Och sen gör vi så. För jag tror inte vi behöver ha så jättemånga sådana. En. 16. Så. De borde kunna. Borde vi kunna få lite. Kött ifrån. Och det är de som är där som kommer bli den här. Det blir sån här beef jerky, en monster jerky. Och de här ger oss hyfsat mycket mat. Men den här, den ger oss lava. Nu ska vi pumpa in den här lavan någonstans. Och då tänker jag, då gör vi en drum helt enkelt. En drum behöver ha två såna här. Den behöver även ha... Jo, den behöver ha en sådan. Så den och den så. Och sen så ger oss en drum. Den här drummen kan vi ställa så. Och sen när liksom fort har kommit lava i den här. Så kan vi liksom pumpa in den här. Men det finns sätt att pumpa in den. Om vi har en item. Nej. Dukt. Då måste vi göra såna ju. Så vidare inte vi... item... heter han pipe? Det är inga sådana jag tänker på. Utan jag tänker på... Åh, oh, vilka... Är de med extra utilities kanske? Det finns någon som man gör. Och den heter någonting... Item... Och den ser ut så där. Item cable. Men det är inte dem. Här, transfer node. Transfer node. Och då finns det sådana här transfer node som för vätska också. Och, ja, men de är ju extra utilities. Extra utilities. Det var det jag trodde. Yes. Då ska vi se. Har vi dem? Här har vi transfer node energy. Transfer node. Transfer node fluid. Hur gör vi en sån? Det är de här vi behöver göra. Och det är glas och det är stone slab. Och stone slab ska vi kunna producera. Vi ska ha sten i någon. Där. Och då ska vi kunna göra två stycken så. Bra. Så. Och sen så ska vi då kunna göra en sån. Och då behöver vi ha glas. Vi behöver ha redstone.
Och Redstone har vi, mina vänner. Och då får vi 64 stycken transfer pipes på en sån. Och då kan vi gå ner på den här. Och då behöver vi ha chiseled stone. Och chiseled stone funkar inte vanlig. Eller måste vi koka upp? Ja. Då kokar vi upp lite då. Oh, mat. 3, 4, 5, 6, 7. Ja, sådär. Kom igen nu då. En kvar, va? Där! Ja, den brände två gånger, två stycken åt gången. Sweet! Då ska vi äta. Och den här, den börjar ju snart bli klar. Så vi kan putta i mer kobbel i den. Och då säger den rate 1. Så värmen under, så fort vi har fått lava egentligen, så borde vi lägga lavan under. Och då ska vi kunna pipa den in här. Där. Ska vi göra så där att vi sätter upp den så också. För då kan vi nämligen göra en sådan här. Och då får vi fyra stycken. Sweet. Så då ska vi se. Då ska vi plutta in lite där. Vi ska in med mer sten så där. Mer trä här uppe. Sen, oj. Sen kan vi lägga dem där. Det är någon mer. Fick vi någon? Vi fick en sån för den. Sweet. Cobblestone generator. Den skulle vi, vi har ju den här ju. Så. Frågan är, hur kan vi göra den här bättre? Kan vi göra den kobbel gen kobbel kobb gen gen. Vi kan göra den i med sån med järn. Det är inga problem. Den. Sen är det hur fasen gör vi de här då? Vi har ju faktiskt, skulle man inte kunna göra en compactor, fem stycken så blir det en sån. Oh, den där blir lite jobbig. Vi gör så. Då producerar du mycket snabbare, va? Bra. Och då ska vi se. Den här transfer node boom. Och sen så in i dig. Och då kan vi se här nu att den liksom ökar där nere. För nu som skjuter den ut all lavaproduktion till den. Så nu skulle vi egentligen göra en sån här. Och då behöver vi ha cobblestone och vi behöver ha glas. Så. Har vi någon mer bucket? Nej. Har vi någon mer järn då? Ja, det har vi. Så vi gör så. Vi behöver nämligen ha en bucket till. Och den här bucketen ska vara vatten. Så. Den är ju snart klar där ju. Och vi behöver ha en lava. Och vad är då den bucketen? Hade vi inte backat den nyss? Eller har jag lagt av med den någonstans där jag inte egentligen ska lägga den? Okidok. Har jag kastat ut den så den har gått förlorad kanske? Eller är det bara jag som inte ser den? Jag vet inte. Vi har ju faktiskt Ender Tanken också där vi liksom kan skicka den från ett ställe till ett annat. Ja. Vi får väl göra en till då. Den. Här. Kom igen. Den är snart klar. Men då kommer vi kunna få en sådan här. Och då kan vi göra en så.
Och med den här då så ska vi då göra en sån här helt enkelt. Och då saknar vi en cobblestone. Boom. Och då har vi en cobblestone. Bra. Den skickar ju uppåt. Så vi måste nog... så sätter vi den där. Så ser ni, då får jag ut de här från den. Så den kommer ju inte alls dit. Men om vi sätter den där och sen gör vi en sån här item. En sån här. Transfer node. Item node. En sådan. Och då behöver vi ha en kista och två. Den. Och sen skulle vi kunna ta en... Nej, den är precis gått ut där. Där. Perfekt. Och vad var det i den? Det var en kista. Och den kistan har vi där. Och allting är så förberett idag. Något. Då ska vi se. Den skickas från den. Och sen går den från den här in i den. Och då kommer liksom den skicka kobbelstolen från den in i den här hela tiden. Och lavan kommer komma i den här. Hela tiden. Och det är ingen ström alls som krävs. Den här innehåller 256 buckets. Så den här är ju helt fabulous. Men jag vet inte om jag vill ha den här. Utan vi ska bygga in den någonstans. Och då tänker jag mig, ja, men vad fasen, det är ju bra om den står här så vi kan liksom ha både lava och sånt här. Eller hur? Så då tänker jag mig så här, att om vi tar bort allting så här. Så, och så tänker jag mig då att den här tar vi bort. Och så sätter vi drummen så. Mm-hmm. Upp. Och sen så ska vi då ha den häråt. Den kommer ju vara... Här sätter vi den då. Där. Och så ska vi då ha en sådan. Den kommer sitta på den. Så. Och sen så ska vi då ha cobblestone-generatorn där. Och jag tror inte vi behöver ha så mycket snabbare egentligen. Och sen har vi den item där. Och sen tar vi den. Boom. Så. Nu fick jag ju fel där faktiskt. Det ska ju vara den röda. Där. Så. Nu blir det rätt. Nu kommer kobblarna där. Och sen under den här ska vi då ha en... Kan vi bara få stänga av dig där. Så, tack. Under den här så vill jag ju då ha en torch. Boom. Så. Fint. Fint vet du. Och då ska vi se, då har vi några sådana stenar överhuvudtaget som har brunnit upp? Nej. Men vi kan slänga in dem, för de brinner rätt bra. Då ska vi se, där kommer den gå ner ju bra. För då skulle vi kunna göra så där, alltså så sätter vi den så. Och så sätter vi den så, och sen så ska det komma in lava i den här. 319, 323, perfekt. Där har vi den. Där har vi den. Mm. Den bränner inte alls längre. Ja, men då gör vi så här då. Tar vi lite kol då. Va? Mm. Vi har en. Den ska vi då kunna lägga där. Och sen behöver vi då 1, 2, 3, 4 stycken till. Så. Och sen ska vi då ha här med. Kom igen. Kom igen. Där, här nere. Det är ju här nere vi behöver ha kolan faktiskt. Så. Vi behöver ha en till va? Så. Ja.
En till. Sen är vi done på den. Boom. Så. Där. Då syns inte den mer än att vi har något där. Men vi har lava produktion. Och den kommer liksom hålla 256 bucket hela tiden. Så vi kommer alltid ha lava. Bra. Så lava produktionen är done. Hur ser det ut i vår lilla quest? Vi har 3 stycken vi skulle kunna öppna. Vi har ju den här fluid. Stone barrel. Hur gör vi en sån? Det är jättekul att få massor med den. Jag tror att det bara är massor med sten. Det är kysselsten och en sådan. Så då behöver vi egentligen göra så där. Väl. Mm. Får vi 8 stycken av den där så är vi ju... Nej, det räcker med 6 stycken bara. För då kan vi göra den här. Då ska vi se. Vad har vi för skit här? Den kan vi släppa. Lägg in där. Vi behöver ha glas. Vad ska vi ha glas? Den skulle vi kunna lägga i den här. Så. Mm, det blir bra. Den där kan vi ta bort. Så. Här. Vet ni vad? Vet ni vad? Jag vet vad vi skulle ha klejen till nu. Tror jag. Jo, det vet jag visst det. Och det ska vi göra nu. Vi har en sådan här. Det räcker nog med en sån. Så, och så tar vi en vatten där. Den vatten lägger vi i här. Vi tar den här, lägger så. Vi tar ut den nu. Kolla här. Det här är det bästa vi har gjort idag. Nu. Nu hör ni. Nu så vi ska fixa mat. Vi behöver inte oroa oss för mer mat nu. Nu har vi 4 sådana. De 4 ska vi lägga in där. Så gör vi så. Där har vi stone-grejen. Nu skulle vi kunna göra den då. Ja, boom. Då har vi den klar där. Men vi ska även göra såna här. Varför då, säger ni? Jo, därför att vi ska göra en bonsai-pott. Då behöver vi ha 5 stycken till och med. Så då måste vi göra en sån här till då ju. Men det är inga problem. Det kan vi göra. Den kan jag bjuda på. Så, där, boom. Tar vi sönder den där. Så kastar vi in dem. Så, boop. 4 stycken. Vi gör så. Vi behöver bara ha 5 stycken bricks. 5 stycken bricks ger oss en sådan här bonsai tree. Jag vet inte om vi har någon quest på bonsai-trädet. Verkar inte så. Så att efter den så ska vi då ha en kista. Och då ska vi kunna göra en kista så här. Där. Och sen ska vi då ta lite järn runt den så. Och sen tar vi den och så gör vi så. Och så har vi en hopping där. Och sen ska vi fasen ha en jäkla kista till. En kista till. Så där. Där. Så. Nu mina vänner. Ska vi ha mat. Och vad ska vi sätta maten då? Ja, men den skulle vi kunna sätta här då. Boom. Så där har vi mat. Vi sätter vår hopper bonsai på där. Vi ska ha en liten dirt. Har vi någon dirt kvar? Eller har vi tagit bort all dirt? Vi har inte kvar någon dirt. Hörni. Vi behöver ha bara en jäkla dirt. Och det var lite det jag var rädd för innan. Att ska vi använda all dirt? Ja, men det går ju lätt att göra ny. Så har vi den där. Och sen ska vi då lägga dit den här. Äpplet. Boom. Och så kommer det växa upp ett litet äppelträd på den här. Och det här äppelträdet kommer ge oss massor med äpplen. Vi ser här. När den har vuxit klart där. Hur går det med den här förresten? Den är snart klar. Den funkar i alla fall. Kolla du. Och sen harvestar den automatiskt när den är färdig. Ah, kom igen. Där. Och då liksom plockade den. Då fick vi en liten stick för det. Men ibland får du äpplen och ibland får man...
lite annat skit. Och sen har vi ju den här också, autosiven. Men den ska vi inte använda idag. Och den har blivit klar. Perfekt. Mm. Smärigt värre. Lite konstigt att den är ljus, den är lite mörk där sen. Ni ser det, växer äpplen under den. Haha, vilka små äpplen. Och där fick ett äpple. Perfekt. Och de kan vi då göra om till juice. Perfekt. Och lavaproduktionen, vi har en stack där. Jag vill nog göra så jag har en lava. Så, perfekt. Då ska vi se. Då ska vi rensa upp lite grann här. Så där. Sen har vi massor med bös i den här. Vad fasen var det där som lät? Det lät som en grotta eller någonting. Här skulle du kunna lägga in mobgrejer. Så. Där, då ska vi se. Vi har det här fixat. Nu ska vi se, vad är det vi får för någonting av vår quest? Vi har 1, 2, 3, 4 quest här nu. Claim. Oh. De där är bra. Signalium grejerna. Och random. En sån där har vi redan. Fast vi har ju den som är andra delen. Det här tror jag är tredje delen. Vi har ju den. Double layer. Nu har vi en octet capacitor. Då ska vi se. Random. Vad fick vi där då? Oh. 3 hopper. De där hade vi behövt för en stund sedan. Random reward. Oh, yes. Den är ännu bättre. Det här är ju så bra så det är inte sant. Vi skulle... Ja, men vet ni vad? Vi ska göra den också ju. Den där måste vi göra. Så vi tar den här. Boom. Fyller den med lava. Titta här nu ska ni se. Vi fyller den med lava så. Och sen så kastar vi ner en... Nej. Vi högerklickar med en redstone. Och då får vi en... Netherrack. Och netherracken, vad är det vi ska göra på den? 16 netherrack, men tjena. Men vad får vi om vi krossar den här? Då får vi crushed netherrack. Kan vi göra någonting i den här då? Vad får vi då? Oh, ardite. Oh, jag vet precis vad vi ska göra i nästa avsnitt. Så, då har vi dem. Vi ska öppna. Och då, ska jag säga, då har vi en uncommon. Och vi har 2 stycken common. Och vi börjar med den här. Boom! Då får vi 5 stycken silikon och en emerald spear. Oh, when in main hand. Den tackar vi för. De där var jättebra. Nej, behöver vi verkligen. Med den spear. Okej. Vi får... Ocelot bait. Och den cactus green chicken egg. Oh, nice. Och det. Vi fick raw pork chop och en sponge. 2 stycken till och med. Holy moly, det där är skitbra. Väldigt bra grej. Hörrni, gillar avsnittet idag? Glöm för guds skull inte trycka en tumme upp. Glöm inte att kommentera och prenumerera. Glöm inte att checka in länkarna i beskrivningen till webbshoppen och discorden. Så ses vi i nästa avsnitt. Ni får vara bra! Hej då!